Hej allihopa! Nu är vi tillbaks med en ny video igen. Ja, en extra video. För nu var det så länge sedan jag gjorde den här utmaningen. Try to resist. Och jag tänker vinna idag. Nu är det jag kör. I never won once in my challenge. I never won once. Jag klarat det. Nej, men det är svårt. Ja, väldigt svårt. Och där man ska motstå i 2 minuter från godis, som vanligt. Och det ni såg på sen på bilden till videon. Där är godis i. Ja. Och ni såg nästan kan jag visa här. Ja. Och så här godis jag i här. Det ska jag motstå i 2 minuter. Nu när jag gått hem på videon så börjar vi. Ja. 5, 4, 3, 2, 1. Nu kör vi. Och herregud. Det var länge sedan. Ja. Det går typ sämre och sämre för varje runda som jag kör. Så. I'm gonna win. So fucking win. Oj, förlåt att jag svär. Förlåt för det. Så. Okej. Oh my god. Och nu åker jag komma till 2000. Förlåt för det. Det är bara för att jag andas mycket nu. Jag ska åka pyttelite bara om att jag ska klara det. Ja, det verkar skaka lite. Åh jävla. Okej. Jag kommer nog vara trygga på sån här. En sån, ni ser. Okej. Jag motstår fortfarande att inte äta. Om man äter idag man förlorar till try to resist. Som jag sagt de tidigare gångerna. De 4 tidigare gångerna. Tror. Nej, okej. Ja, dammit. Again. Really. Här. Nu ska vi se om jag har lugna eller inte. Ja, för det gör jag. Ja, vad ska jag göra åt det? Jag är dålig på att det först, som ni ser. Ja. Vad ska jag göra åt det? Ja, nu som man gillar, kommentera, prenumerera så hörs vi i nästa video. Hej då!